Okej. Det här samtalet nu då, det är bara mellan dig och mig i första hand. Och jag hoppas att det är okej. Ja, såklart. Nu är det så här. Du vet ju att jag tycker om din mage och navel och bröstkorg och halsen jättemycket. Och vad jag fattar så vill du på riktigt bli min flickvän och sambo. Och jag har väl inte varit så där jättepositiv på grund av din på grund av din ålders. Ja. Men om vi säger så här, om jag kan tänka mig att ta dig med i den här villan och din ålder, vad skulle du säga då? Ja, jag hade accepterat den. För jag pratade med gänget idag och det verkar som att hela gänget vill att du ska bli en av oss. Oj då. Vad roligt. Men då måste jag ta reda på om jag verkligen på allvar får äga dig och din mage och naveln. Ja, det gör du redan. Okej, för jag hade faktiskt en tanke igår kväll som jag var tvungen att radera när jag hade skrivit det. Och jag vågar inte fråga detta egentligen, men skulle du kunna tänka dig att prova kniv i mage en gång i livet? Vad är det du menar? Att man provar kniv i mage? Att du hugger mig? En gång typ. Men hur djupt? Inte djupt i alla fall. Ja, men hur mycket? En centimeter. Ja, jag borde inte ha frågat detta. Det var fel av mig från Ja, början. jo, jag ska överväga. Jag ska tänka på det. För det är så här, jag blir ju som sagt kåt utav din mage och navel. Och det jag är jobbig med, det är ju din åldersskillnad. Leverantörskompaniet.